Sådär, tänkte jag att vi skulle binda en typ av kläckare. En svart liten rackare som är väldigt effektiv när det är små svarta insekter som kläcker vid ytan. Till det använder vi en kaddiskrok som är lite böjd. Så att vi börjar med att binda in en svart bindtråd. Kör vi den bara upp till. Det gör jag då att vi har väldigt bra fäste för det övriga materialen. Sen ska vi ta lite polygarn. Då använder vi ett svart till det. Då ska vi få en liten skärt och sen vingarna uppåt. Så lindar vi lite försiktigt i början här. Det är hyfsat löst, för annars riskerar jag att här materialet hamnar på undersidan. Lite bak så där. Så tills den sitter uppe på. Det vi gör nu här nu är att vi vill få hacklet och lindas runt den här. Så lägger vi några varv med bindtråden framför. Får den här att stå upp. Sen slår vi några varv med bindtråden runt. Så där. Så tar vi lite, ska vi ta lite hackel. Och då använder jag ett grisslehackel här. Så vi binder in den här. Sen ska vi linda lite dubbing. Så binda ut själva kroppen. Då har vi ytterligare där svart. Så, då tar vi och lindar hacklet runt vingen här. Avsluta med att linda bindtråden runt så vi säkrar hacklet. Här. Kan vi ta och klippa av. Så. Fram med bindtråden igen. Sen tar vi en whip finish och avslutar med. Lägger vi fem varv där. Där, klipper av. Ska avsluta med lite lack.
kan vi även lägga lite lack uppe vid vingen där vi fäster in hacklet. Om efter några fiskar så brukar det kunna nätas lite där. Så att nästan hacklet vill ramla av. Så där kan vi ta och klippa till vingen här lite grann först. Där tar vi stjärten. Sådär, då har vi bunden en liten svart liten kläckare.